Return to home. Operation complete. Thomas är på plats, Carl. Här har vi skannat ett område på Hisingen i Göteborg och jag tänkte visa lite grann hur det ser ut när vi jobbar med modellerna. Här har jag tänt meshen, man kan se sig omkring. Det är entreprenadområdet jag kikar på här. Sen får man med sig lite av husen runt omkring också. Och detta är inmätt med 2 cm noggrannhet. Vi ser lite flygstöd och hur de träffar rätt här med våra injusteringar då. Nu släcker jag meshen, det som är täcke med bilder som hänger på punktmolnet. Och så tittar vi bara på punktmolnet. Och det kommer se ut på det här sättet. Så var man närmare så ser man att det är punkter. Varje sån här punkt är inmätt då. Så att en utsättare går och mäter in den här eller inmätare. Så tar det någon minut så har han den punkten. Men i vårt fall har vi tagit med fasader och marken och en 40 miljoner punkter. Det tar väl 3 livstider för en mätare att mäta in. Här kan man dra sektioner eller beräkna volymer hur man vill. Man kan även tända och släcka lite högvegetation eller byggnader kan vi ta bort och titta bara på marken på det här sättet. Ta bort vägar och bottenytor. Men vi tänder upp alltihopa igen. En volym. Ja, vi kanske inte är någon hög och beräknande fallet, men så vi har en schakt och en bottenplan eller en grundplan som ska ligga i den här delen. Då går vi in på volymer, lägger till en ny, markerar in. Ta som exempel här. Lägger ett bottenplan. Jag lägger på 7 meter. Okej. Okay. Och så beräknar vi volymen ovanför. Då har vi 3900 kubik plus minus 18 kubik. Och det ser ut på det här sättet. Ja, det var det jag tänkte visa från platskoll.se idag. Kontakta oss gärna om ni vill veta mer om tekniken eller mäta in något. Ha det bra, hej! Då är vi inne på den länken som jag delat med er. Och öppnar ni den länken så kommer ni in på den här sidan. Och vänsterklickar ni dragmodellen flyttar ni, högerklickar så vrider ni, scrolla så zoomar ni in och ut. Nu direkt in i 3D-modellen och här kan man ändra lite med inställningar. Då har vi meshen på. Trycker jag där så går vi över till punktmolnet. Mäter man sedan med ett verktyg. Vi tar det här verktyget och drar en mätsträcka. Jag har gjort det på ställen här. Så ser vi längden. Och vi kan även skapa en sektion. Och då blir det höjderna enligt, i detta fallet RO 2000. Så ser man att det löper med i huset där. Då kan vi jobba med volymmätning på den här knappen och rita in det man vill ha volymmätt. Och beräkna volym. Nu var det inte huset vi ville räkna på, men ja, exempel. Vi kan gå över till, jag kan även visa det här med att mäta kartan och gå in på map. Då är höger plus karta också reffad. Tittar vi på, vi vill ha någon punktinformation, någon höjd direkt i modellen. Kan vi klicka in oss på det sättet. Så får vi latitud och longitud. Gör vi det i 3D-modellen i punktmolnet så får vi även höjden med oss. Det går även att lägga på olika kartlager. Om du har en CAD-fil, skicka den till oss som PDF. Så kan vi reffa in dem så att vi får med pålplaner eller vägar eller fastighetsgränser.
på detta här lagret. Sedan hoppar jag tillbaks till de filerna som vi renderar. Vi kan göra om dem till AutoCAD-filer eller Autodesks produkter. Och då använder vi något som heter Recap. Det ser ut på det här sättet. Här har vi renderat om en modell på en annan plats i Sverige. Och då får man ett punktmoln rätt in i sin modell, dator eller CAD-modell på det här sättet. Och så kan man jobba vidare med den. Och det ser väl ut så här om man lyfter in. Nu är väldigt enkla bilder vi lyfter in. Men höjder och allt stämmer. Och skalor. Så länge modellen har rätt basvärden som vi har. Och vi jobbar i det lokala kartsystemet. Här i Göteborg så är det F99-1200 och RO2000 i höjder. Vill man öppna de filerna vi har skickat så finns det ett program som heter Quick Terrain Reader. Och det ser ut så här. Då öppnar man LAS-filer i det här programmet. Och då går du på Open Models. Importerar den filen du ska ha. Den är så här. Ofta, alltså, men ibland så öppnar det sig med färgsatta höjder i som en höjdmodell som är den här. Men det kan vi ändra, ska visa hur. Ja, det öppnar sig som vanligt. Om det blir en massa färger på så trycker ni här Toggle Height Colors så ändrar det sig. Här har vi, kan vända punktstorleken om vi vill se det mer som ett glesat punktmoln, det blir lite lättare att gå in i modellen. Scrollar man, zoomar man in och samma vänsterklickar, vrider, högerklickar, flyttar modellen. Här blir inte upplösningen lika bra, men här kan det vara som helst plocka ut x, y, z-koordinater. Så sätter jag en punkt här, så ser ni nere i den här delen att ni får höjden. Så det är bara att följa, om man vill ha till exempel på parkeringen ligger vi på 16,66. Vi kan gå ner och titta på den här planen. Där ligger vi på 12,42. 12,426 till och med. Den här modellen har plus minus 2 cm i noggrannhet. Jag kommer även länka till PIX 4D. Vilka format man kan använda. Och en länk nedan. Där man kan ladda hem det här gratisprogrammet. På Quick Terrain Reader. Det ligger på något som heter Applied Imagery.